I min första bok, Ärade Theophilus, så skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag då han togs upp till himlen sedan han genom helig ande hade gett sina befallningar åt dem som han utvalt till apostlar. Jesus framträdde för dem efter att ha lidit döden och gav dem många bevis på att han levde, då han under 40 dagar visade sig för dem och talade om Guds rike. Och under en måltid tillsammans med dem sa Jesus åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som Fadern hade utlovat. Det som ni har hört mig tala om, sa han. Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. De som hade samlats frågade honom: Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta Israel som kungarike? Jesus svarade: Det är inte er sak att veta vilka tider och stunder Fadern i sin makt har fastställt. Men ni ska få kraft när den heliga anden kommer över er. Och ni ska vittna om mig i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Jesus hade sagt detta. Såg de hur han lyftes upp i höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Men när de såg mot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder bredvid dem. Galileer, sa de, varför står ni och ser mot himlen? Den Jesus som har blivit upptagen från er till himlen, han ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himlen. Då återvände de till Jerusalem från det berg som kallas Olivgårdsberget och som ligger en sabbatsväg från staden. Och när de kom dit gick de upp till det rum i övervåningen där de höll till. Petrus, Johannes, Jakob och Andreas, Filippos och Thomas, Bartolomaeus och Matteus Jakob, Alfaios son, Simon Siloten och Judas Jakobs son. Alla dessa höll ihop under ständig bön tillsammans med några kvinnor, Maria, Jesu mor, och hans bröder. En dag vid den tiden tog Jesus, eller förlåt, nej, det gjorde han inte, det var Petrus. En dag vid den tiden tog Petrus till orda inför bröderna, omkring 120 personer var samlade, och sa: Mina bröder, de ord i skriften skulle uppfyllas som den heliga anden lät David säga om Judas, han som blev vägvisare åt dem som grep Jesus. Han var en av oss och hade fått samma uppdrag som vi. Med lönen för sin ogärning köpte han sig en bit jord. Men där föll han framstupa och buken sprack så att alla inälvorna rann ut. Det blev känt för alla i Jerusalem och sedan kallades platsen på deras språk för Akeldamak, det vill säga blodsåkern. I skalten står det: Må hans boplats läggas öde, ingen ska bo där, och må hans ämbete övergå till någon annan. Därför måste nu någon av dem som var med oss under hela den tid då Herren Jesus kom och gick bland oss, från det att han döptes av Johannes fram till den dag då han blev upptagen från oss, någon av dem ska vittna tillsammans med oss om hans uppståndelse. Två blev föreslagna, Josef Barsabbas, som kallades Justus, och Mattias. Och man bad: Herre, du som känner allas hjärtan, visa oss vilken av dessa båda du har utvalt till denna tjänst som apostel efter Judas, som övergav sin plats för att hamna där han hör hemma. Så kastade de lott, och lotten föll på Mattias, och han upptogs som den tolfte av apostlarna. Ska vi be tillsammans? Jesus, vi tackar dig för ditt ord. Vi tackar att vi har rätten och friheten att läsa det personligt förstås, men också att läsa det tillsammans. Så vi ber, låt den heliga ande öppna ditt ord nu idag. Tala till oss. De av oss som behöver ett tilltal, låt profetisk ande få utgjuta det. Så att vi hör vad du säger. Och att helhet sker i våra liv. Vi ber om det. Att vi ser din plan, att vi ser dina tankar, att vi djupare ser hur vägen ser ut framöver för oss. Precis som de behövde det. Men också, att du, och också hur du leder dem i de olika detaljerna som de behövde fatta beslut om.
Att du kallar dem till böneplatsen, att du leder dem när de ska välja efterträdare till Judas. Och till det stora mötet med den heliga ande som vi ska höra om nästa söndag. Herre, vi överlämnar våra liv till dig och ber att du talar till oss idag. Kom heliga ande för oss. Amen. Amen. Innan jag liksom börjar egentligen säga någonting om det här, så ska jag bara kommentera en sista då. Det är lite speciellt med Mattias. Så de som skriver om det här och funderar på det, de funderar på, var det rätt att välja honom till apostel? Paulus kom ju sen. Så det är en viktig fråga. Men å andra sidan så behöver man ju inte glömma bort när man ställer den frågan, om det inte är så då att Petrus nog är led av den heliga ande. Han drivs ju av den heliga ande i situationen att ta upp frågan. Det behövs en tolfte man. Men å andra sidan är det viktigt att komma ihåg det här. Paulus kom och blev en apostel. Men det är inte bara han som blir det nya testamentet, utan det är faktiskt så att det är 21 stycken sammanlagt som namnges, om jag nu kommer ihåg rätt så jag inte har räknat fel, men 21 stycken som namnges som apostlar. Och Mattias är då en av dem. Och det problem man har haft är ju det här att man ofta tänker att det var 12 stycken som var de viktiga apostlarna. Och det beror på bland annat på då att Israel hade 12 stammar, så det ska så stämma in i den större bilden. Och att de då var speciellt förstås utvalda att gå med Jesus, men också bära bud om det. Men plus då Paulus, plus Mattias och så de andra som kommer till där, så är det så att deras uppgift är den här. Det är att gå ut över hela världen. Och Mikael berättade förut om vad vi ägnar oss åt på torsdagarna då, när vi ber om att det Gud har gjort i forna dagar ska ske igen i vårt land och i våra länder. Men då är det just sådana här människor. Vi kanske kallar dem för pastorer eller missionärer eller evangelister eller något annat. Men det är sådana här människor som drivna av samma heliga ande går ut och predikar evangeliet. Startar nya kyrkor, tillsätter nya pastorer och går vidare medan de hanterar så att säga det lokala arbetet. Det är egentligen apostlauppgiften utanför uppdraget att återberätta vad Jesus har sagt och gjort ord för ord. Det är det man menar med de 12 apostlarna. Det är att ge Bibeln till oss. Så kanske man kan sammanfatta det. Så hade Mattias plats där? Ja, det är klart han hade. Och samtidigt så kan vi fundera över, skulle han vänta på Paulus? Ja, de tänker på sånt, de som skriver om det här. Men jag ska inte kommentera det mer. Vad jag försökte säga var, jag tror det här är rätt. Jag tror man ska tänka apostlarskapet större. Och en liten passus till bara då. För ett antal år sedan när jag var i Indien första gången, jag och min fru, så var vi där, bodde där ett halvår. Och på en resa så kommer vi till en plats där aposteln Thomas. Ja då, jag är på väg dit. Tack Christer. Jag är på väg dit. Thomas ligger begraven. Det är en sten där och så står det aposteln Thomas. Och det är ungefär år 51 eller så som han ska ha dött. Och det är lite speciellt då att vara på en sån plats. Det som är tråkigt är ju då att vi vet inte vad det var som hände med honom. Vad det var som hände i historierna. Men vi vet ett par saker. Och det är att han kommer till Indien. Och det är ju ganska avancerad avstånd om man tänker på transportmedel och bara vad det betyder. Och det betyder också att när de gick ut och började predika, de här 12 plus de andra plus faktiskt alla de som spreds under förföljelsen, de berättade överallt där de gick om Jesus. Och de startar nya kyrkor och de går vidare och de berättar för nya som människor som aldrig har hört ett ord om Jesus Kristus. Och där startas en kyrka. Det finns kvar en kyrka i Indien som heter Martoma-kyrkan, som förmodligen har sina rötter ända tillbaka till aposteln Thomas. Det är ganska häftigt. Lite perspektiv 2000 år. Så det var liksom inte så att de höll på och gjorde sin grej och sen så försvann det. Det var inte så, utan de var med och förändrade världen. Och det är det de här människorna ägnar sig åt, de som är apostlar. De sitter inte på sammanträden, inte det som är deras grej, utan de ägnar sig åt andra saker. Okej, nu till det jag tänkte säga om det första avsnittet.
Apostlagärningarna är Jesu fortsatta verksamhet. Det är hur Jesus fortsätter att verka. Det är det handlar om. Det handlar inte om alla han handlar genom, utan det är några som är utvalda som Lukas berättar om för att vi ska få bilden av hur Jesus fortsätter att betjäna människor. För märket, så att säga, varumärket som de skulle kanske prata om idag, som de för vidare, det är att de gör samma sak med människor som Jesus gjorde när han själv gick och bekännade människor. Sargade människor, sjuka människor, människor utan hopp, utan kärlek, utan liv. När han möter dem så förändras deras liv, därför att de möter Gud sådan som han är. Och det här tar lärjungarna vidare. De sprider det ut över jordens yttersta gräns. Då kommer vi till Rom. När vi kommer till kapitel 28 så har vi hamnat där. Det var ju förstås utgångspunkten då för att nå hela världen. Det är det Lukas berättar. Så i första boken berättar han om det som hände geografiskt omkring Jesus. I andra boken säger han, nu fortsätter Jesus som den heliga ande att verka ut över världen. Den treenige guden verkar. Och alla människor som tar emot honom och som har gått med honom, de fortsätter att sprida budskap. På samma sätt som Jesus gjorde det. Det är vad jag ska berätta om, säger Teofilus. Och sen kommer ni upptäcka då att allt eftersom de berättar så är det mängder med människor som också kommer till en egen tro. Som blir efterföljare, de är lärjungar. De börjar följa Jesus. Och när de gör det så upptäcker de att Jesus är med dem som han var med dem som berättade om Jesus för dem. Och de går ut och de tar sig, som jag sa, ut över hela världen. Och de upptäcker att Jesus är med dem. Så en häpnadsväckande historia. Mycket, mycket spännande. Och vi kommer att titta i detalj på det. Men det är det första. Det andra jag vill säga är det att det ställs lite märkliga frågor här. Jag vet inte om du noterade det. Vi som har läst många gånger Apostlagärningarna 1 kanske, vi vet redan vilka verser man ska stanna upp vid. Så vi stannar kanske vid vers 5 och vi stannar vid vers 8. För det är de verser som vi förmodligen har hört mest säga så. Men det ställs en viktig fråga emellan vers 5 och vers 8. Och det är frågan om, när tänker du Jesus återupprätta riket? Eller hur? Jag vet inte om ni, jag läser om det för säkerhets skull här i vers 6. Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta Israel som kungarike? Det var en viktig fråga. För det var en fråga som man ägnade sig åt i den kultur som de här människorna levde i. Det är Israel, det handlar om gamla testamentet, det handlar om profeternas löften. Och man funderade liksom, när Messias kommer, då kommer Israel som kungarike att återupprättas. Man tänkte det var så, det var löftet. Och det lyfter man fram som en jätteviktig fråga. Jag vet inte om du och jag spontant skulle kanske ställa den frågan, om man nu är med om det som de är med om. Det kanske beror på att vi lever långt efteråt då, i en annan kultur kanske. Men man behöver fundera lite grann över den frågans plats här. För nu är det sista gången som de träffar Jesus efter hans uppståndelse, innan han går tillbaka till Gud i himlen. Han har dött och han har uppstått. Och så bara tänk på det. De har sett Jesus uppstånden. Paulus berättar i första Korintherbrevet, när han skriver till församling Korint i kapitel 15, så säger han, det var ganska många som såg Jesus. Det visade sig för mig, säger han. Han visade sig för alla apostlarna. Han visade sig för 500 bröder. Och här visar han sig då för den här gruppen. Och nu ska han ta avsked. Han säger, jag har viktiga saker att berätta för dem. Han pratar med dem om Guds rike. Men det handlar ju om, hur ser det ut där Gud är i kontroll? Herraväldet är uppenbarat där det inte finns någonting ont, det inte finns någonting destruktivt, det inte finns den brustenhet som vi alla människor bär på, utan det ser ut när Gud har tagit över. Det pratar han med dem om, och nu är det sista gången de träffas. Och när jag förberedde mig så tänkte jag, det här är en viktig fråga att ställa. Vad är viktiga frågor? Är tiden nu inne? Det kan ju vara en bra fråga för många av oss i våra vardagsliv. Så jag tycker egentligen det är ganska mänskligt rätt att ställa den frågan till Jesus när han är där. Är tiden nu innan att du tar itu med de saker jag tycker du ska ta itu med?
Eller hur? Och en av de frågorna för dem var när att Israel ska bli kungarike. Så inte så dumt tänkt. Men lika fullt så behöver man fundera över den. Om man nu är med om något sånt här, borde man inte, ska man verkligen säga så mycket? Eller hur? Om man har chansen att vara med att Jesus har uppstått och han kommer hit för att prata med mig om viktiga saker. Skulle man kanske fundera över om man ska säga någonting alls? Är det inte bättre att bara sätta på sin, eller hur? Plocka fram sin inspelningsapparat och säga okej, okay, jag är redo. Eller? Det är väl det man borde göra, kanske. Och frågorna vi har är kanske inte så jätteviktiga, utan vad han har på hjärtat är riktigt. Vad är det du säger till oss, Jesus? Och det behöver man inte gå så jättelångt. Jag bara tänker på min bönestund i morse, liksom. Vad är det för frågor som jag har på mitt hjärta? Ja, jag har vissa saker jag tycker tiden är inne för. Kanske ni också har. Jag tycker, tänk på den här situationen. Du vet det här som händer i familjen. Du vet våra stora frågor som vi står inför. Vi till exempel, vi ska flytta, tror vi. Så jag tittade på en lägenhet. Jag var tittade på en lägenhet för Lotta. Det är inte så bra, men jag var tittade på en lägenhet här i morse. Och, tänker man på sådana saker. Det här meningen, vill du att vi ska bo där och blir det bra? Och sådana här saker, va? Eller hur? Är tiden innan att vi ska flytta nu? Det är en jättebra fråga. Jag vet inte om ni är likadana, men det är sånt man tänker på. Det är sånt man lyfter upp. Ja, jag förstås. Men ni har fått svar. Ja, jättebra. Jo, och Jesus vill ju det. Men samtidigt så finns det stunder när man också ska vara tyst. Och dit jag vill komma förstås. Inte att det är fel, men däremot att man har balans på det här. Men när man är väldigt upptagen med sina frågor. Är tiden inne nu? Det är min fråga. Och på något sätt så, eftersom Gud då inte alltid är så där jättesnabb med att höja rösten och säga att jag vill prata först. Så kan ju våra böner, vårt samtal med Jesus, kan ju bli väldigt envägskommunikation. Jag har en teologisk fråga som är jätteviktig, Jesus. Är tiden inne nu att du ska upprätta Israel som kungarike? Det är en viktig fråga. Så det här med våra favoritfrågor är viktigt. Men för vad det handlar om är ju det här. Jesus vill höra det, men han vill också prata med oss. Det är dit jag ville komma. Och nu är det sista gången han träffar lärjungarna. Och han... Jag har två viktiga saker att säga. Den heliga ande ska komma över er. Då hade han sagt en sak tidigare. Det var det att det är bra för er att jag lämnar er. Och jag funderar mycket på det. Under mina år som en Jesu efterföljare då. Jag har kristen nu i 44 år, så att jag har gått med Jesus länge. Och så, jag antar med många av er, antar jag, eller om inte alla, så har tänkt, tänk om jag hade fått gå med Jesus. Om Jesus kom och gick, så jag såg honom, vad bra det skulle vara. Och då tänker man, hur kan du säga att det är bra att du går bort? Det hade varit jättebra om du kom och gick, jag kunde följa dig. Och se dig, få gå nära dig, som de fick. Och säger Jesus, det är bra att jag går bort. För om jag inte lämnar er, då kommer inte den helige ande till er. Och så säger han, jag ska be fadern. Alltså Gud fadern. Jag ska be honom att han ger er en hjälpare för sådana där situationer. Så att ni vet vad som är rätt. Men också att ni vet vem jag är. Att ni fortsätter att vandra efter mig. Därför är det bra att jag går. Och nu säger han, den helige ande ska komma över er. Och ni känner igen honom på att man kan inte vara tyst när man har mött den helige ande. Utan han kommer att skicka er ut över världen. Och han kommer att ge er kraft så att ni kan berätta. Med ord, men också med handlingar. Okej. Okay. Och han kommer att föra er då för det andra. Han kommer att föra er till platser ni kanske hade tänkt ni skulle besöka. Till platser ni aldrig hade tänkt ni skulle besöka. Samarien, Galileen, förlåt. Och till jordens yttersta gräns som då började Rom. Och sen en öppen bok. Vi är fortsättningen. Vi är kapitel 29 eller 30 eller 487 eller vad du vill. Men om du bara fortsätter läsa så finns vi där någonstans i historien. För vi finns och vi följer Jesus. Därför att någon har berättat
just på grund av det Jesus nu säger. Så jag tänker så här när jag sitter och läser det här, att det här är en bra bild på hur bön kan se ut. Jesus har någonting viktigt att säga till oss, och vi svarar med en helt annan fråga. Och det är bra att vi lär oss att lyssna. Han vill bry sig om oss, men han vill också att vi ska lyssna till vad han säger och ta det på djupt allvar, att när han säger någonting. Och det han säger idag då, genom sitt ord, är han vill uppfylla oss alla med helig ande. Han vill använda oss, han vill leda oss och han vill föra oss. Han bryr sig om våra bekymmer och han svarar på dem. Det är inte er sak att veta det. Okej? Okay? Jag vill inte veta det. Eller hur? Det är väl ganska uppenbart. Ni behöver inte veta det. Ändå har jag ju ganska många böcker jag har läst som svarar just på det här. Så det är en hel del som inte har kunnat ge sig i alla fall. Jag måste skriva böcker om. Senast om dagen fick jag en bok av Fredrik som handlar delvis om det här. Och det är lite intressant. Ni behöver inte veta det. Och så skriver folk böcker om det. Det är ju borta. Ja, okej. Okay, jag kan inte låta mig läsa den. Så är det. Ja. Men det är i alla fall intressant. Alltså det som är viktigt med det här är både det allvarliga och den goda inbjudan. Jesus vill kommunicera med oss. För det upphör ju inte med att han går tillbaka till Fadern. Utan den helige ande är här nu. Och skillnaden är att Jesus gick vid sidan om dem. Som deras vän, före dem. Han gick efteråt och tog hand om dem. Och de fick se Guds rike i aktion där han gick fram. Nu säger Bibeln att det stora är att varje människa som säger ja Jesus, jag vill följa dig, jag bjuder in dig i mitt liv, kommer också att få den helige ande som en gåva i den vandringen och kommer att ledas så att det motsvarar att Jesus gick med vid min sida. Det var lika stark Guds närvaro och Guds tilltal. Det är ganska fantastiskt. Och det är vad apostlarna berättar. Och det här inbjuds till på daglig basis som individer och som grupp och som kyrkor och så vidare. Att fortsätta vandra. Och nu är det så här då att den helige ande, han är inte ute efter, eller jag ska säga, det han är ute efter, det är att förvandla våra samhällen och våra liv så att Guds rike blir synligt. Det är därför vi håller på att be på torsdagskvällarna. Vi ber Gud, gör det att vi inte tappar modet. Men i den processen så har det ju varit en intressant resa till exempel för mig då personligen att vara med de här sista åren och så upptäcka hur Gud för mig till platser som jag ju aldrig skulle ha tänkt på. Jag håller just nu på då med ett litet projekt som jag försöker arbeta för och be för och så. Och så många av er involverade i, inte minst Maggan och Helena då. Därför att jag är på väg nu till Nepal i 3 års tid, kommer att vara där par gånger per år, jobba med en bibelskola för pastorer som behöver fördjupa bibelkunskap. Och hallå Joel. Hallå. Ja. Och det handlar om att där pågår det här livet så att antalet kristna växer med den här kurvan uppåt. Det finns ett fint ord för det. Exponentiellt. Tack. Just det. Vad det ord jag sökte efter. Och människor kommer, det tror jag, i maj när jag var där på bibelskolan där jag har varit undervisad några gånger, för att flicka med som var kristen en dag. Och så kommer hon på bibelskola 4 månader för att hon då ska ut som ledare sen. Då är det bråttom. Inte 2 dagar utan en dag nu. Nu är kristen en hel dag, vad ägnar du ditt liv åt? Ja, det är spännande. Och då är man nere via apostlagärningarnas brådska. Någonstans 1000 år efter att han ska komma hit eller ännu mer så tycker inte vi att det är bråttom längre i vår kultur. Okej, okay, nu ska vi samla ihop oss. Bara avslutningen då på apostlagärningarna 1. Änglarna kommer dit och står där. Och Lotta berättade en historia häromdagen för någon. Kanske någon av er som hörde, då får ni ursäkta mig. Men vi var pastorspar i en baptistkyrka i Stockholm och en äldre dam där, hon var med alltid. Och Stockholm på den tiden var också, det är ju några år sedan, men det
lite hotfullt sådär, mörka språng och man går inte gärna ut. Och särskilt när man är viss ålder så är man försiktig. Hon var 85 år, Karin. Och hon var ute och gick i alla fall. För hon var inte rädd för någonting utan gick dit hon skulle gå, besökte dem hon skulle besöka och gjorde det som hennes uppgift. Och en dag så kommer det fram en man och säger, ursäkta, jag måste fråga dig, vem är du? Ja, säger Karin, jag heter Karin. Ja. Ja, säger jag, alltså jag måste berätta vad jag var på väg att stjäla din handväska. Men då ser jag en ljus gestalt som omsluter dig och skyddar dig. Vem är du? Ja, men det är änglar, sa hon, vet du. Det är Jesus som skickar dem för att skydda mig. Ja, han gör det. Änglarna finns. Den heliga ande finns. Han beskyddar oss människor. Han är med. Och nu är det så då att de står där och ställer fel frågor. Men Jesus ser till att fixa. Tänk inte på det. Tänk på uppgiften den heliga ande sätter in dig i. Det han säger här. Två. Nu står ni här och tittar upp. För de upplever ganska fantastiska saker. Jesus dör. Det är fruktansvärt. Han uppstår. Det är ganska otroligt. Och så visar han sig för dem. Och han äter med dem. Han delar bröd. Han delar fisk. En fantastisk morgon. När solen går upp. Galileiska sjön. Då äter han tillsammans med dem. Han träffar dem i Emmaus och pratar med dem. Undervisar dem. Delar om Guds rike. Och nu är det sista gången som de möts. Och då hade de inte tänkt sig riktigt att han skulle lämna dem på det sättet. Och de som har varit i Israel vet hur det ser ut på den här platsen. Det är ganska stora fötter som är kvar som märker där. För de säger att Jesus var 58 eller 72 eller något sånt där. Jättestora. Här lämnade Jesus. Det är svårt att tänka sig riktigt. Men i alla fall, de har visst märken där. Och så lämnar han dem och åker rakt upp i himlen. Och de står stirrar bara. Eller hur? Precis som Jesus tänker, jag måste skicka ner några stycken och förklara att nu är det fel sak ni är på igen. Vi ska inte stå och titta upp mot himlen nu, utan nu är det liksom där att gå tillbaka till Jerusalem. För i den här lokalen där ni bor nu, som är er övernattningsrum allihopa, där kommer det hända grejer. Och den här gången lyssnar de. De går tillbaka, de stannar där tillsammans med Maria, hans Jesu mor, Jesu bröder. Och de är i bön. De 120 stycken kommer vi upptäcka om en söndag när vi kommer till kapitel 2. Och de är i bön tillsammans. För nu handlar det om att nu ska den heliga ande utgjutas. Och de kommer på det smarta. Att nu gör vi verkligen exakt vad Jesus säger. Så poängen är alltihopa det här är väldigt enkelt. Och Lotta som skulle predika idag kanske. Och hon i alla fall hade tänkt att säga ungefär så här. Följ mig. Det är vad som står i kapitel 1. Gör som jag säger. Och det är sammanfattningen av det hela. Ska vi stå upp och be?